Okej, den här kostar ju lite. Testa. Hej och välkommen tillbaka till Heroes 3 och Might and Magic. Horn of the Abyss. Jag vet faktiskt inte om det heter något speciellt den nästa, men det är i alla fall World on Fire som första banan på kampanjen heter. Nu ska vi se om vi kan få till det här. Jag tror att jag behöver slå på honom på något vis och det verkar svårt. Men vi får se om det går. Om jag hade kunnat göra det här på ett bättre sätt. Och i sådana fall får jag kanske börja om. I'd often be berated and branded an adventurer seeker. And what an adventure. Stories of glorious heroes and dragon slayers sung in the tavern by traveling bards. Sure, I like to listen to them, but they never mentioned the fatigue, the bloody feet, the stench of dead bodies, or the screams of people eaten alive that echoed through the forest all night. The demons were on the hunt. Villages were not enough for them. Those who took shelter in the forest were now in danger too. Frederick and I spent the night sitting by the fire looking in the flames, regurgitating the same slow, meaningless remarks. We were so exhausted we couldn't even bring ourselves to sleep. If this was adventure, then I can assume I never wanted adventure. By morning we were in agreement. Nothing to do here for us. We must leave the valley immediately. As the sun was getting high, the numbness we had fallen into the previous night had finally passed. At least Frederick spoke as quickly and vigorously as before, and his eyes was keenly aware of the smallest detail in the chaos. Henrietta, I want to thank you again. Perfect timing to get me out. It seemed our aliens know more about demonology than the entire Bracadian army. They're already summoning some pretty powerful creatures from the elemental plane of fire. And I don't see them needing months of ritual, rare regents or favorable positions of celestial bodies to do it. If we delay any longer, I wouldn't love to see Eofol being turned into a nice warm place like the ones where those things are coming from, through portals and gates. You know, some of them prefer to live in active volcanoes, and Eofol is full of fire-breathing mountains that once became dormant but can be brought back to life. 2 days. Där är han. Har jag en chans att ta den här? The ragged cohort lined up for battle. Commands were heard, but no longer in Erathian. Some alien tongue, crude and animalistic. Shields and surcoats over their armor were thickly stained with blood. They didn't even attempt to clean them. How could they dare to betray? To submit to this vile force, to their vile force. What had broken the will of these experienced soldiers? It was in the fear of imminent death, or of being turned into alien flesh. It doesn't matter now, there is only one way north. Okej, den här kostar ju lite. Testa. Jag har inte en spellbook så jag kan egentligen inte göra det bättre, antar jag.
Vi börjar med den där. Så får vi ta ut den där, tror jag. Så det här kanske bara är dumt egentligen. Nej. Där skulle den ju dött. Kom igen nu då. Yes. Två. Och 2 till 7. Det här kommer göra ont. Och sen kommer den där skytten göra ont också. Ja, med lite tur så. Ja, han sköt inte den. Den här kommer ju komma fram, så jag måste ju plocka ut så mycket som möjligt från den. Eller jag gissar att den kommer komma fram, ja. Bättre att hugga på den. Damage 1 till 2. Jag dödar inte någon, så. Man kan hoppas att de där smällarna skulle liksom göra lite mer skada. Varför sköt jag på honom för egentligen? Det var ju dumt. Ja. The closed gates of a Rathian outpost can be seen ahead. After the defeat of the possessed and the fight of Xarfax himself, this outpost was deserted. Do you want to pass? Yes. Men frågan är, jag har inte en chans att ta honom. För det är väl... Ja, det är dit jag ska. The mountain path leads to Frederick's factory. He's the only one who knows how to get there. I got 3 orbs out of the box with utmost care. These lightweight, smokeless heat sources would make the water in the engine boilers bubble, and the quality of the steam produced thus would make my machinery work just right. For years, Sam had been urging me to move into her place and take my designs with me. It would be quieter and all the raw materials would be readily available, she insisted. Why did I ever put this off? According to the rough calculations I'd used to keep myself busy on the road, the orb's charge would have been enough for the long trip to Jadame.
They would surely do it for me alone. But now I had to get every ship I had up in the air. But now I had to get every ship I had up in the air at once. Had I just a little more time to prepare, I could get the heat medium condenser running and ramp up the orb's initial charge, or I could just leave everything be, take to the air and fly to safety alone and without fear of getting stranded in the middle of the ocean. No, that would mean betraying not only Henrietta but my dream itself. Orb of temptatious fire. Har han en spellbook då? Nej. Jo, han har lite i alla fall. Men jag kommer inte upp till honom nu. Men nu kan han kanske komma igenom här. Att det är det jag ska. Och jag vet inte om det finns någon chans att jag klarar mig med det här. Och hoppas i sådana fall att, för jag måste ju komma upp hit. Så jag måste ge mig på den. I love discovering new things, but I hate surprises. That's the beauty of the process, developing a theory and then practicing it into achieving exactly what you expected. The theory, of course, can be as bold as you like. That unusual starfall could not help but distract my attention, even though I was thinking about other things that night. I'm not ashamed to admit the unraveling of this phenomenon was the most unpleasant surprise in my life. All of us, the scientists of Enroth, even those who do not yet suspect what has happened, were confronted with the fact. Rocks can fall from the sky, and not just fall, but carry guests that no one would willingly invite into their home. Now I think, what if they are not stones at all, but something akin to our airship? Only more complex and perfect, or maybe only fragments of such a ship that has crashed. Is it possible up there, so high that we can't see even with telescopes? City-sized hulks someone crafted are flying somewhere on their business, carrying whole nations, exchanging signals and something volleys of monstrous guns. And where do they dock? For their harbor surely cannot be on our planet, can it? I caught myself thinking what I would like most of all now is to find a common language with one of the aliens, to listen to their stories about their native places, to ask 1,000 questions. For some reason they didn't throw me straight into the cauldron where they made their warriors from the dead flesh. Maybe they saw in me something with whom they could react and understanding and agree on something. Maybe I should have. As I thought about it, I didn't notice we reached my old lab. Hearing Henrietta's command, "Ready the shells," I looked up to see a large group of aliens blocking our way. This time they were lined up in a sort of battle formation, and there was a clear leader, a lean, scarlet-skinned, horned one, clad in black armor, as if covered in a thick layer of soot.
He stepped forwards, looked me straight into the eyes and scraped a claw across his throat, licking his thin lips. Det är sydar alltså, som han beskriver det. Och han har ju speciality sorcery, så att om han är någon hög level eller level så kommer han ju ha spells. Det där gör ju ont på riktigt. Vad kastar han för spel? Vad kastar han för spel? Fireball. Och han la den där emellan. Så han tog de två och två sådana. Okej, det här är inte en chans på. Här är inte en chans att vinna. Vad var det? Jag har inte en chans här. Ja, den gör ju ganska ont, den där fireballen han har. Alltså... Här kommer jag förlora då. Jag får nog load game och ta autosaven här. Fast det var ju den jag loadade. Jag gick ingen dag emellan. Men jag har ju bara 2 dagar på mig också. Så jag kommer inte kunna ta några fler där. Vad kan jag göra bättre då? Det där har jag redan läst. Och här kan jag inte gå igenom. Frågan är om jag kan göra bättre från oss som har sett ihop de här på något vis. Eller om jag bara skulle ha gjort bättre ifrån mig genom att inte dö så mycket i början. Men det känns inte som jag har dött så mycket. Peasanten behöver jag inte bry mig om särskilt mycket. Måste få ihjäl så många som möjligt av de där innan han skjuter tillbaka. Och nu går jag över till att döda så många som möjligt av den här.
Ja, den här kommer göra ont. Jag borde egentligen kastat på den där istället, för han kommer ju kunna slå. Kommer den där fram? Ja, den kommer fram till den. Och där skulle jag teoretiskt sett kunna få el 2, men bättre att jag skjuter med den och skjuter med den här på den här för att få bort den. Ja just det, han kommer ju fram, vad dum jag är. Det är hans tur. Det är bara dumt att slå, för han kommer ju... Ja, eller jag måste ju. Ja, det här var ju prutt. Ja, men på riktigt. Här kommer jag få göra om, för det här gick ju för dåligt. Nu kommer han ställa sig där, så kommer inte jag kunna skjuta. Ja. Det är fortfarande att jag är game over där. Jag kanske ska börja gå med Fredrik istället. Testa det. Ja, jag kan inte... Alltså jag måste ju slå den på något vis. Jag måste slå ut den där på något vis. Hon har inte... Hon är level 6 och hon har inte någon hon har archery. Och han har massa spellpoints men inga... Eller massa spellgrejer men inga spells. Och sätta ihop de här i 2 högar då. Jag tänkte om vi får jobba före den där så kanske vi kan skjuta ut hela skytten. Ska upp till 46 där. Sätta ihop dem där. Se, men nu kanske vi inte får göra det bara för det. Vi får se. Annars får jag starta om den här fighten igen. Nej, jo, den får jobba före. Men jag borde skjuta på de här också. Men jag behöver ju få bort den där och döda hela högen. Och sen skjuta bort. Den där har 45 med liv, den där har 35 med liv. Den där kommer göra ont också. Och sen kommer han hinna fram och slå. Jag kommer inte ifrån det ju. För hans slag där gör ju ont. Nej, han kommer ju fram.
100 peasant kommer döda de här ju. Vi måste se om vi kan göra det här på ett bättre sätt då. Ta dem fortfarande för... Och sen slår vi ut de här två, för här får vi full pil. Alltså det känns inte som det spelar någon roll egentligen. Nu kommer han fram, ja. Det var nog egentligen bäst som jag gjorde från första början. Så jag kan inte tänka mig att det spelar någon, alltså på det stora hela så gör det ju egentligen ingenting. Jag förstår faktiskt inte hur jag ska kunna klara av det här. Han kom ju efter oss. Så jag kommer inte kunna liksom hålla mig undan heller. Nu läste jag inte den där. Den kanske jag skulle läst. För hur jag än gör det här så... Kanske bättre anfalla med Henrietta. Jag kan inte tänka mig att jag ska göra någon som helst skillnad. Jag kanske ska ta och kolla vad man har för valmöjligheter i början. Om man kan börja med lite fler gubbar istället för någonting. För här har jag inte en chans. Ja, nu fick jag ihjäl några fler, men det gör ju ingen skillnad. Vi kan... Ställer upp med så att Magogsen kan göra så mycket skada som möjligt. Precis. Alltså jag kommer aldrig få ihjäl hans jävel med det här det jag har. Speciellt inte om man har sån här tur. Jag får ta och fundera lite över den här och se om jag kan komma på ett bättre sätt att köra hela den här questen helt enkelt. Men jag hoppas ni har tyckt om den här videon. Allting som jag kör lär man sig lite på och så förhoppningsvis så kan jag lära mig lite mer.
Här fanns ju massa dudes att hämta, men de kommer inte jag komma åt på något vis. De kommer jag komma åt härifrån, antar jag. Och om ni tyckte om det, så dra gärna en tumme upp. Dra gärna en kommentar vad ni tycker jag ska göra bättre. Jag får försöka dela upp mina dudes mer, som jag har sett någon kommentar, och göra det så mycket som möjligt. Och se om jag kan göra det bättre. Även då om jag har någon start. Om jag kan börja med någon bättre starter. Men ja. Och fram till nästa gång så ser vi. Hej hej.